nya chipsen. Han heter Super Big Fish med extra ost. Den här köpte på ÖB. Gillar ni det här klippet så tryck tummen upp och tryck på ringklockan. Då får ni mera av mina filmer så länge fram. Har ni kollat in min andra film som ligger på YouTube? Där jag provar Halloween-drickan som jag köpte på Lider. Så tack för mig.